så spökena ser. Jag såg att de gick in här. Och vad ser man mig själv i tv-spegeln? Men det är liksom... det är solljus utanför. Finns det något i de här? En coinsnurra? Och en annan coinsnurra? Aj! Klämdes! Hoppar man av så åker den neråt. Men om man på den så åker den uppåt. Kan vi gå högre upp? Åh, vi åker ifrån det! Nej, det rör jag! Men det var ju ett annat block där också. Jag vågar skjuta den på den här tekniken igen. Så här blir bra. Måste ta den där först. Det är ändå ett spöke där. Som jag trodde var slick gubbar innan. För de ser ut som att... när man tittar bort från dem, då räcker de med tungan, titta. De ser lite... ledsna ut. I ögonen. Aj! De är väldigt ledsna de här. Sluta spöken. Riktigt störande vålnader. Okej, vi skulle upp hit. Så var det. Whoops. Oj. Finns ingen. Jag dödar honom. Varför meddelar kalendern mig någonting stökigt? Wow! Där! Yes! Yeah! Här är extra vägen. Bra. This way! Alltså det är väldigt läskiga träd i bakgrunden. De är döda. Och det är en växt som leder mig till ett moln. Vi kollar in det. Alltså de pixlas. Varför är det dem? Fright of the Parabeetles. Nej! Det här är inte okej. Så. En sån gör så vi får ner. Och en sån gör så vi åker uppåt. Alltså en sån här har helium i sig. Och en stor har typ... Den är för tung. Så vi kan inte... åka upp med den. Aha! Om man hoppar på så många tills det låter sådär. Den tonen, då får man ett extra liv. Alltså, det enda man hoppar på är de här. Vi måste vänta lite tills vi är ganska nere, annars ser man ju inte vad som händer. Vet inte vad som händer när man träffar en sån. Oj, vilka stora! Aj, nu dör jag! Skulle hoppa på en sån, men aj, det... visste jag inte. Jag var tvungen att ta den så snabbt som möjligt, men det gick inte. Och nu vet jag i alla fall att man inte ska träffa sådana här på undersidan. Ho!
hoppar ner på en liten. Oops. Alltså det här är farligt. Där dör jag igen. Finns det inte några ekorna någonstans? Det borde jag ta. Så det är typ konstiga rör. Som inte är 3D. Den här är 2D. Alltså där är det en bro över det där. Ja, där! Wow! Gick tillbaka hela vägen. Fast jag borde ta den här. Så jag inte slösar. Väldigt snyggt med ringbågar. Åh, gamla skeppsvraket. Men alltså med den här vägen. Då man under den där ringbågen. Och sen kommer man dit. Och så har vi två banor att köra på. Men jag vill gärna klara den läskiga skogen först. Jag vill gärna ta en bonusbana också. Jag vill gärna få lite bra fanfar i... Nej, gå inte in. Jag hatar den här banan. Oj, det funkade. Wow. Nu ska vi ner på den. Så. Bäst att stå på en sån här. För då ser man... man är högt uppe ska man vara på en stor. Och man är långt ner ska man vara på en liten. Små går ju upp och stora går ju ner. Såg inget där. Det var inget farligt. Wow, okej. Okay. Nu får jag vara på den där. Det är farligt. Tänk om jag skulle tappa den här, kommer jag ingenstans. Så, jag inte den här. Och nu kommer det där igen. Sidan. Tack. Nej men, så kommer du tillbaka igen. Alltså, det var min mamma som gick in till mig. När vi pratade inte så mycket. Vi skulle bara, mamma skulle bara ta ut några saker. Får hoppa upp på den där. Och så ner på den. Här har vi fyra sådana på oss. Åh, nej, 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 nej. Eller jo, jag klarade det. Nej, jag missar. Så vi har bara en kvar på oss. Kom igen nu. Ja! Åh! Men det var ju bra. Och så var det en stor där. Men det är väldigt fina block här. Snyggt!
Alltså det, jag gillar när det går regnbågsvägar. Save. Okej. Okay.